Här är han ute och fiskar. Jag går och fiskar. Titta, alltså, oh. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså ansiktet är verkligen... Hans ansiktsuttryck, de säger så mycket, trots att de inte säger någonting alls. Hejsan allihopa, det är Simon och jag välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Upp till var med där hemma med mig, det var fint. Och välkomna ska ni vara till den här videon där vi idag ska titta på lite roliga bebisbilder. Det låter märkligt, jag vet hur det låter. Men det kommer vara kul, jag lovar. Jag hittade nämligen ett blogginlägg med en man som photoshoppat sitt barn in i olika vuxna situationer. Och det är väldigt roligt, alltså det blir väldigt gulligt. Ni kommer förstå när ni ser det. Och skulle någon om vi skulle känna att det här är en rolig video, för det är en like, en kommentar, en till en vän eller prenumerera på YouTube-kanalen om du inte redan gör det. Glöm inte att klicka på den lilla klocksymbolen så att du får en notis när jag släpper nya videos så att du inte missar någonting. För det hjälper verkligen videon och kanalen, och uppskattar det supermycket. Så tack så mycket till alla som gör det. Nu gör jag redo för cuteness overload. Jag brukar alltid tycka barn är speciellt söta. Jag är ingen barnperson whatsoever. Jag gillar djur. Djur är söta, barn de är sonkiga och snaskiga. Jag kan inte hjälpa att jag känner så, men det är så jag känner. Men när jag ser de här bilderna så känner jag ändå oh. Så låt mig presentera Ryan. Ni ser ju själva. Här har vi Ryan när han rakar sig. Ja, det är viktigt att få bort de moppefjunen tidigt. Som sagt, alla bilderna du kommer att se i den här videon är ju fejkade på något vänster. Alltså de är photoshoppade eller set up på ett sätt så att det ser verkligt ut, men det är inte det. För som ni förstår så rakar sig inte den här 3 månader gamla bebisen sig själv i ansiktet. Det hade varit ganska sjukt, kan jag känna. Det har blivit många sår i ansiktet tidigt i livet, det känns inte alls bra. Jag förstår inte riktigt hur den här pappan har lyckats ta de här bilderna, hur han har lyckats fejka ihop detta på det här sättet. Men det är verkligen spot on. Den här till exempel. Ah, det är så jävla bra. Titta vad rolig bebisen ser ut. Om jag ska dra lite backstory så är Ryan född 9 veckor för tidigt. Alltså lite mer än 2 månader för tidigt mot vad han ska vara född egentligen. Och jag läste i det här inlägget då att det såklart var en lång kamp för att han skulle bli må så bra som bara möjligt innan han lämnade sjukhuset. Det är väldigt roligt att detta är vad de gjorde när han väl kom hem. Han blev frisk och han mår bra. Låt oss ta lite roliga bilder på honom. Här när han hänger i en gräsklippare. Så det, ja, jag vet inte vad jag ska säga, det är väldigt kul. Jag vet inte hur de lyckats ta den här bilden, hur de gjort det så jävla snyggt. Jag antar att det är någon som håller upp honom bakom, och sen har man då photoshoppat bort den människan i efterhand. Men det är ju ett jävla, alltså jag är ändå helt okej på Photoshop, måste jag ändå säga. Jag har suttit mycket i Photoshop. Det är inte helt lätt att göra detta, alltså det går absolut, men det är ju jobbigt, det tar ju jävla lång tid. Men jag ser att man ska få till, nu är det mest gräs och blad av olika slag i bakgrunden. Man kan ju ta en clean shot först. Först har man en bild utan gräsklippare, utan Ryan, utan människan. Och så tar man en bild med alla dessa saker med, så lägger man dem på varandra. Och så tar man då bort det översta lagret där man inte vill ha den vuxna personen som håller honom. Då får man den här effekten. Jag antar och utgår från att det är så de har gjort. Men det är ju en väldigt rolig bild. Det är så sant! Som sagt, jag brukar inte tycka barn är söta, men han här är fan svingullig. Hej då. Är det kul? Jag tittar på söta barn. Ja! Åh, det är så bra! Det är så bra! Man kan inte annat än älska det här. Alltså, vem är det du som inte tycker det här är roligt? Titta på hans ansikte! Han rider på en lövblås! Hur har de gjort detta? Jag fattar inte. Han är så cute! Jag kan ha en sån här bild på sig själv. Om man är Ryan då, så när man växer av. För alla har vi ju barnbilder på oss själva. Mer eller mindre kreativa. Ofta står man åt hörn och fixat sig för att man ska på en skoldisk. Och så har man liksom luggen är med sån här gelé rakt upp så här. Och så sprayar det i någon cool färg. Och så har man på sig någon snygg outfit. Och så står man där och ser obekväm ut. Så ser mina barnbilder ut i alla fall. Det var i och för sig inte så här lite. När jag var i den här åldern, då ligger jag bara någonstans i någon soffa typ och ugglar. Då gör man ju inget vettigt. Jag menar, han är 3 månader gammal. Men tänk vad kul att ha den här typen av barnbilder på sig själv. Att ens föräldrar verkligen gått all in och tagit den här typen av bilder. Det finns ju mycket att välja på när Ryan väl ska ta studenten någon gång. Om man, de, i och för sig, i USA har man kanske inte de här plakaten som vi har i Sverige. Men ändå, det är ju hilarious. Ja,
Alltså, hur är det gjort? Jag vill förstå, jag vill också kunna göra detta. Inte för att jag har någon baby att göra det med, men ändå. Här sitter han och spelar kort mot Elmo och kakmonstret. Han måste ju vara världens snällaste barn. Alltså, att bara, jag menar barn i vanliga fall, de skriker och de gråter och de vill inte göra någonting. Right, det är bara med på vad fan som helst. Jag vill att jag ska spela kort, absolut, hit med korten fasan, jag fixar. Alltså, hans ansikte är så bra, det är så bra. Jag menar, hur är det här gjort? Titta på det här. Så jävla, det är så sjukt, det är så jävla snyggt genomfört. Alltså, applåd till den här pappan. Alltså, hur får man till det här? Titta på Ryan. Han bara, så ska sprängas. Jag antar att principen här är ungefär samma som sist. Att det är någon som håller honom. Det är någon som håller i yxan och sen tar man bort de människorna i liksom Photoshop efteråt. Men jag skulle verkligen vilja ha så här behind the scenes bilder på det här. För att det är inte lätt. Det är inte lätt att göra detta. Det är ännu svårare att göra det med en nyfödd bebis. Jag menar, vi har alla sett vanliga barnbilder. Då ligger bebisen naken på någon jävla fäll. Och det är typ det. Det här är liksom som next level shit. Här är han ute och fiskar. Jag går och fiskar. Titta, alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså ansiktet är verkligen, hans ansiktsuttryck, de säger så mycket. Trots att de inte säger någonting alls. Jag är så imponerad över hur de fått ihop det här. För jag menar, det måste ändå finnas någon form av level av säkerhet med i bilden. Man kan inte bara sätta Ryan där vid kanten och lämna honom. För då ramlar han ju i, han är en bebis. Utan de måste ju hela tiden så här positionera sig så att de kan hålla upp honom. Och hålla upp det han sitter och håller i sin hand. För att han orkar ju inte hålla ett fiskespö själv. Han har små russinhänder, de kan inte grabba tag i mycket. Och så att de får honom både hålla i fiskespöet och i själva den här veven. Så det verkligen ser ut som att han precis har hävat upp den här fisken. Jag blir lycklig i hjärtat. Och då hoppas jag att du blir också. Alltså jag kommer säga samma som jag sagt på alla de andra. Hans ansiktsuttryck, det är så stressat. Men på ett så jävla roligt sätt. Det är så som att han konstant tänker, vad fan är det här? Det är möjligt att han tänker det i och för sig. Många av de här grejerna har tagit första gången han ser det i livet. Med tanke på att han är typ 3 månader gammal. Första gången han ser en skiftnyckel, vad fan är detta för något? Det är ett ny värld som öppnar sig. Frågan är verkligen, hur är det gjort? Alltså jag vet inte. Jag försöker spekulera i mitt huvud bara. Hur har de genomfört det här på bästa sätt? Men jag vet inte, jag kan inte svara på det. Antingen är jävligt mycket fake och att det är riktigt mycket som är infotoshoppat i bilden på ett snyggt och naturligt sätt. Eller så har de jobbat med typ så här olika trådar och skit som håller uppe grejer. Eller så är det då någon som håller om man tar bort dem i efterhand. Det känns som att ta bort en person i efterhand är det lättaste. Men alltså, det är fortfarande inte lätt, speciellt när det är så här mycket i bilden. Här ska han skära upp en kalkon. Det här är den lättaste bilden att ta. Här är det ganska lätt att gömma personer som håller upp sakerna. Det är bara att de är liksom bakom kalkonen och att man framar det rätt. Så det här är ju det som är lättast att göra själv om man skulle vilja ta såna här bilder. Om man bara råkar ha ett barn laying around. Som en liten gubbe. Alltså han verkar ut som en liten gubbe. Det är helt fantastiskt. Alltså var hittar man en sån liten jävla portfölj? Jag förstår det inte. Alltså det är så bra. Verkligen cred till den här pappan som orkat göra detta. Och cred till Ryan som verkar vara världens snällaste babys. Bara såhär, ja. Jag bara hakar på. Det här är ändå en av mina topp 3 favoriter. Så lövblåsaren är min absoluta favorit. Sen kommer gräsklipparen och sen kommer denna. Den här vet jag faktiskt vad han genomförde. För det stod i inlägget hur han gjorde exakt den här bilden. Han har satt upp allting, ljusat allting. Och sen har han hängt upp den här vikten. Eller den här skivstången. I fiskelinor liksom. I taket. Och sen placerat kameran in emellan fiskelinorna. Sen har han tagit bort fiskelinorna i efterhand. Så att den hänger egentligen och dinglar. Så att det är Ryan jag egentligen bara tar tag i den. Och då sköt han bilden. Makes sense måste jag ändå säga. Men han kan ju inte göra det med alla de andra sakerna. Jag menar allting när Ryan måste sitta upp eller liksom stå, så måste ju någon hålla i honom. Det går ju inte annars. Det är helt sjukt att man inte ser spår av det på liksom tydligare sätt. Jag kan i och för sig ha missat någonting. Om du ser var det är photoshopat någonstans, lämna en kommentar och berätta så att jag också ser det. Det är lite lättare när man vet var man ska titta någonstans. En till träningsbild. Här har jag till och med fått med både rygg och liksom framsida. Hur har han gjort det? Jag förstår inte. Var är personen som håller honom? Hur går det här till? För alltså en 3 månader gammal bebis kan inte stå upp. Det går inte. Återigen, älskar hur tjukt han är. Nej, alltså det är de bästa barnbilderna jag någonsin sett. Jag är ledsen om det blir en lite kortare video idag. Men jag känner att jag måste bara visa er detta. Det är för bra för att inte nå dagens ljus. Tack så mycket för att titta på. Tyckte videon var rolig. Vilken av de här bilderna tyckte du var den
bästa. Du kan väl lämna en kommentar i kommentarsfältet nedanför. Du kan väl även kommentera om jag missat att säga någonting som du såg. Jag gillar det här utbytet av liksom reaktioner vi har med varandra. Och vill du inte göra det så kanske du istället vill se en video till. Jag har varit ut två stycken till det här. Ett extra tack till er som like, kommenterar, delar mina videos och prenumerera på YouTube-kanalen. Det betyder så himla mycket för mig och kanalen, hoppas jag verkligen ni vet. Så får ni ta hand om alla Kings-kommentarer. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses.